TV8 erbjuder den italienska sommaren i Pluras kök Sicilien strax. Men här på TV3 blir det dubbelavsnitt av Intelligence, de två sista delarna för säsongen. Programmet presenteras av Vinja Maipo. Trevlig kväll med rött eller vitt. Han riskerade allt och vann. We just found his location. Eddie, what are you doing? Men kan han gå vidare? Somebody intercepted the tower's radio system. It was sabotage. I don't want him back if he's not the man he was. NCIS Los Angeles, torsdag 21.00 på TV3. Jag säger helt jävla ärligt, jag litar inte på det 100%. Du fucking fan! Säg, vad fan har ni gjort? Jag säger, fuck you till det här spelet. Paradise Hotel, ny säsong. Premiär måndag till onsdag 22.00 på TV3. Gotta be so brutal. Redan hittat ditt ideala hotell? Kolla på Trivago om du kan boka det någon annanstans till ett ännu bättre pris. Hotell Trivago. Det är onsdag imorgon och som vanligt innebär det att vi får ta del av nya mord i Midsommar. Barnaby avslöjar mängder av gamla familjehemligheter när han jagar en förövare. Än så länge tisdag och här och nu, dubbelt upp av Intelligence.